Två minuter. Klockan är 08.23, första dagen på lovet. Och jag tänkte jag skulle vara lite effektiv nu på morgonen, för det ska börja ösregna. Det är inte när börjat, men det ska vara ännu mer. Och då tänker jag att jag och Hailey ska gå upp till stallet nu för att fixa med hästarna. Hon rider ut på Kalypso och jag fixar stallet. Vi börjar småpacka lite för att imorgon åker vi till SM. Och jädra vad brun jag ser ut. Vet ni vad? Jag gjorde brun utan sol igår kväll. Och så har jag inte tvättat av den. Men det är... Och jag ser jättebrun ut. Ja, ni får ursäkta det. När man tvättar av den så ser det mycket bättre ut. Men jag tog ganska mycket för att man ser ju ut som ett dödsspöke den här tiden på året. Och jag har fått... jäklar! Nya skor utav min mamma. I födelsedagspresent. Jag fyller ju inte förrän december. Men så visste hon att vi skulle till SM nu. Och då ville hon vara lite snäll. Och... ge mig ett par skor som jag kan ha på SM. Och de är så sköna, kolla här. Det är ett par svarta haglövs. Sjukt sköna. Hailey var så där nöjd på mig nu när jag var så köp, jag var precis vaknat. Och jag börjar märka så mycket att hon börjar bli en sån jäkla tonåring. Du vet, så här lite trött och lite, ja, allt möjligt. Jag känner med de här skorna. Oj, det gör. Med de här skorna att jag har gått med mina andra skor och typ fått som en liten inflammation på insidan foten. Vi var ju att tävla med Chloe i helgen, som ni såg i vår förra video. Och då tror jag att de har typ klämt. Jag får se en liten tryckskada på foten. Det är bra att jag börjar med att gå med mina fina nya skor rätt ut i skogen. Jag ska faktiskt en liten kungahälla sen, lite KC, och köpa... sån här god typ ullsula och lägga i de här skorna, för att jag bad mamma köpa en storlek lite större, för att då kan jag lägga i en sån tjock god sula, så blir det liksom som, ja, men som en vinterkänga typ. Jag tror det kan bli jättebra, för det ska ju bli som det alltid är i Borås, no offense ni som bor i Borås, men det ska ju regna hela SM. SM är jättekul att komma till. Det är inte det jag säger. Men utomhus, nu var det ju svinkallt även i år, utomhus SM. Men det är ganska påfrestande och ganska sårbart med SM. Alltså tävlar du Baltic eller någonting, kan du ha en dålig runda och en bra runda nästa dag. På SM kan du liksom inte ha råd med en enda dålig runda. Och vi har ju inte tävlat honom, alltså Kalypso, sen... sen vecka 40 i Laholm. Det är liksom 4 veckor sedan. Gud vad bra att han släppte ut dem. Jag ska se dem lite hö också. Men han har tränat och vi har liksom, det får gå som det går. Precis som alla andra mästerskap, så är det bara att gå in och kötta och göra sitt bästa. Nu är han nog mest sur på mig för att han inte har kommit ut ännu. Men det ska han få göra nu. Och så ska vi packa, förbereda till allt inför imorgon då. God morgon! Hej! Hej pussen! Har din annat gott? Har du det? Ja. Har du sovit gott, Kalypso? Ja. Kan du vrida ut en sväng? Ja. Älskling. Tror jag gör så, för att valt schysst mot Hailey, så fixar jag Kalle så att han är helt klar. Så hon vaknar och rider iväg. Det kallas curlingmorsa. Ska den lilla superstjärnan gå ut. Vi ska faktiskt få med det lite höjt. Dags att fixa stallet. One, two, three. Ta-da! Alltså, Kalypsos box. Det är så otacksamt att tvätta den. Men nu är det i alla fall rent och snyggt och fixat i boxarna. Så nu kan jag åka hem och äta frukost. Yummy, yummy. Jag fick typ en chock när jag kollade på klockan här ovanför. För då stod det att den var 10.30. Alltså 10:30. Men klockan är bara 9:30. Den har inte ställt om sig. Eller vi har inte ställt om den till vintertid. Men nu har Hailey ridit. Och Uffa är ute i sin hage. Stallet är klart. Och vi har packat ganska mycket. Typ allt egentligen. Och ja,
det är ju vad det är liksom. Men det ska bli kul. Detta blir ju förmodligen, om inte det skulle hända något exceptionellt, att Hailey får för sig rida SM nästa apokalyps, vilket hon får om hon inte växer liksom dunder mycket till. Hon har ju vuxit sjukt mycket sista, men ja, vi får se. Men förmodligen är ju det här då deras allra sista SM, vilket är jättesorgligt. Men de har ändå fått gjort 4 stycken med räknat den här då, och med fantastiska resultat och ett inverkans SM-guld eller silver med en halv poäng från guldet, och ett lag SM-guld där hon var enda i laget som faktiskt var dubbelt felfri. De andra gjorde i och för sig en asbra också, men Hailey lyckades göra det som väldigt få lyckas med, men som Calypso har lyckats med 2 gånger, att vara dubbelt felfri i båda omgångarna i lag SM, både med Nova och med Hailey, vilket är helt amazing. Men nu hem, äta frukost och packa lastbil. Det som är skönt är att få gjort så mycket som möjligt idag, är för att inte ha det så stressigt imorgon. Så det är väl typ det. Och sen tvättade jag ganska mycket igår, så mycket är liksom klart, vilket känns skönt. Och det regnar faktiskt inte så hysteriskt nu, inget alls faktiskt. Men det är liksom rått och kallt. Men jag är väldigt nöjd med den här västen från Kingsland. För den går liksom långt ner, och så kan man ha jacka över, men så har man den här under. Så blir det liksom, ja men den täcker och värmer, och skorna är för övrigt också superduper sköna. Så jag är jättenöjd med dem. Men jag ska köpa en sån här god sula till, så kommer det bli helt magiskt bra. Men jättetacksam för just skorna. Tack mamma och pappa. Men nu så... jag måste byta hennes vatten. Så ser hon dricker det vattnet. Hon gör ändå det. Och byter det sen då. För då drack hon det, för det var några dagar gammalt. Ja, det gick nog bra. De dricker för fasken nu, blickar och allt möjligt de här djuren. Men byter det sen. Men nu måste jag få i mig lite frulle. Och jag måste också visa vad mamma och pappa mer har. Lilla. Så, så fint. Jag blev så glad. Och även här. Tack, tack, tack. Nej, innan frukost kan ni gå ut. Du har inte varit ute med hundarna, va? Pappa har inte varit ute med hundarna, va? Nej, han har inte. Ja. Och ni har inte varit ute med den heller, va? Nej. Då går vi då. Snart ska jag få frukost. Man kan säga så här, att jag är liksom sist i näringskedjan. Mamma, ja? Jag vill vara. Nej, men jag ska bara gå en promenad. Hon ska inte vara ute så mycket, Chloe. Åh, hur går det? Men Rut. Stopp. Ja, men vill du gå en promenad då? Men du kan gå bara med Rut då kanske, men det är ju superjobbigt att gå med. Nej, jag kommer. Ja. Men det är superjobbigt, det är fel att säga, men hon är ju så stark, hon drar. Rut är lite mer tacksam att gå med. Men jag tänker att jag får gå upp här en sväng med dem i skogen innan jag kan äta frukost. Men det var gulligt att Chloe gjorde sig. Hon var ju så krasslig i helgen, stackaren. Men nu mår hon mycket, mycket bättre. Gå nu, Rut! Vilket känns skönt att det var en kort förkylning. Och det är ju inte konstigt. Alltså det är så många som är sjuka nu. Så jag är väldigt glad att vi ändå peppar och klarat oss ganska bra. Nu ska jag redigera en film. Men då går jag också och letar efter den här adaptern. Har du koll på vad jag kan ha lagt den, Chloe? Nej. Den adaptern vi har till datorn när vi ska redigera film. Där var den, jag hittade den. När man redigerar gårdagens film, gud vad det killar i min näsa. Det känns som jag har peppar i näsan typ. Men sen så ska jag och Chloe åka med till KC en sväng. Och Hailey ska på bio, jag har helt glömt av. Min syster ringde igår och frågade om hon ville följa med. Alltså ursäkta mig nu. På filmen Karusell. Ni som har sett den kan väl kommentera och säga vad ni tyckte. Jag hade så gärna velat se det, men jag hinner faktiskt inte gå med idag. Och sen så hade vi en tanke på att vi eventuellt skulle gå till Liseberg ikväll. Varför vi har inte varit där. Och då hade det varit bra om vi fick komma dit. För det är väldigt coolt på Liseberg på Halloween. Det är coolt alla årstider. Men ja, vi får se. Men först måste vi fixa och dona lite med... videon. Så vi ses afterwards. Så, nu är klockan snart 12 och jag och Chloe ska åka
På en liten tur, vi ska till KC bland annat. Alltså det skulle spöregnat idag, verkligen. Därför är vi supertidigt i morse innan frukost. Och det har typ inte regnat någonting. Det är grått och kallt och fruktansvärt, men ändå. Men nu ska vi ge hästarna lunch först. Stackarna är superhungriga. Och, de är nog superhungriga. Ni ska få mat, Uffa! Ja, jag ska bara hämta maten. Och sen åker vi. Så äter vi någon god lunch, hon och jag också. Tänkte jag. Nu ska vi leta efter trosor och strumpor. Ja, visst. Ett stort boen, för där är det lite svart. Japp. Japp, tyck. Jag sitter ner, hörru. Vad ska du ha för trosor då? Kanintrosor! Jag ska ha stringtrosor. Nej, fy bubblan. Usch. Våning. Trevåning. Den är lite liten. Ja, men då blir det en kort kjol. Kort kjol. Ja. Det är sådana där på skoj. Ja. Som typ på skoj. Lite halloweenigt. Mm. Den är värt mig för dig. Den var jättefin. Det är ett halsband. Då kan du ha kolla de här. Och så de här. Örhängena var ju söta. Jag vill inte ha. Såna här har jag ju. De är jobbiga. Jag vill ha såna örhängen. De var söta. Köpa största storleken på den här typen här som vi kan sätta på den här. Här älskade jag att köpa till er. Vi kan köpa det här till Eira. Vi ska inte köpa till Eira. Även om vi hade gärna velat. Vi kan inte köpa hur mycket som helst. Jag hade kunnat skämma bort henne totalt. Här hade vi lite trosor. Du ska inte ha sådana med halk på, Chloe. Varför då? Du fastnar i skorna. Och du är på den här sidan. Du ska ha 34 till 35 typ. Du tror jag är deluxe och massa strumpor. Så vi går betala nu. Kolla här, mamma. Det här vill jag ha på jul. Kolla. Jag lägger alla för mig. Den här kjolen, antingen den, den tröjan, eller de. Vad fint också. Med den här tröjan liksom. Ska se vad vi har i garderobringen, men du kan ärva något från Hailey också. Jag ska bara kolla en sak, kan du ta trosorna? Aldrig mer. Jag tar en bild på dig. Den du vill. Ska det bli läskigt att gå in, Chloe? Nej. Japp. Den där fladdermusen har landat på ryggen. Och den här. Åh, den sitter ner. Den ska stå och sitta där. Kalypsomat. Nu vill jag äta bloggen. Kommer det ha extra roligt? Jag sitter. Vänta, vänta. Jag måste ställa dig någonstans. Jag ställer det här så länge. Nej, men tjej, det är det. Ja, jag sitter här och äter pepparkakor. Så, svingot. När det är Halloween. Sådär, mycket skönare. Här kommer ett gäng tjejer som försöker spela cool här utanför. Men det gör de inte. Jag ska bara. Jag tror jag kände så mycket i det där gänget. Jag vill också ha här. Njam, njam. Oj, det där kanske inte var så. Snällt på kameran. Vi ska ju åka kanske till Liseberg idag. Det ska bli svinkul. Jag säger, eller jag vet inte vad mamma har sagt. Men jag tycker i alla fall att vi måste få 3 000. Om vi inte har det här än så måste vi ha 3 000 prenumeranter och följare. Jag tror vi har mer. Jag vet inte. Prenumeranter och like. Kan man likea? Ja, tummen upp. Och så får vi. Och då, när vi fått många, då kommer vi ha antingen att mamma och pappa säger ja hela i 24 dagar. Eller att jag och Hailey sover i
badkaret en hel natt, alltså i 24 timmar. Eller att kanske kan sova i bilen på jorddagen. Vi säger till mamma och pappa att jag ska sova i bilen. Eller ja. Eller så kanske, alltså vi har jättemånga förslag vad vi kan göra. På, alltså, ja, på aktiviteter. För ni tycker det är jättekul. Ni kommer hänga med när vi har pepparkakshus. Alltså ni hänger med i hela vårt liv helt enkelt. Det är kul. Men ja, ni får prenumerera och så ska vi säga vad ni tycker vi ska göra på den dagen. Aktivitet. Så kommer det så här blir det och så kan vi rösta ut vilket det blir. Och så får vi se. Helt enkelt. Ja. Men har ni också Air App så kan ni prenumerera. Vilken smak ni har. Har ni alla. För det är gott. Man får ju se. Man tror att man liksom får i sig vatten. Eller alltså så här. Läsk eller så. Men det får man inte. Man får ju med i sig. Den andra smaken är vatten. Det är bara att lura den här lilla saken här inne i huvudet. Ja, nu tycker jag att ni kanske tycker det är lite tråkigt när jag sitter här och pratar. Så jag tycker att vi ska ha lite kul nu. Jag vet inte ens vad jag ska göra för ni kommer säkert skratta. Men ja. Så, vi kan sjunga lite kanske på radion. Nu sitter vi på radion här igen. Jag kan inte ens med. Jag har lite olika saker, ja. Men nu kommer mamma äntligen. Hon har... Det tar väldigt lång tid. Ja, men alltså det tog så lång tid. Men nu har Bob fått sitt pass. Och Bob har fått ditt pass nu här. Så nu är han redo att kunna flytta hemifrån. Vad står det? Jolly Bob. Vad var lite skojigt. Det här är verkligen inte ni som jag redan gjort. Det här är ni. Du, nu får du stänga av och ta på dig bälte. Okej, hejdå! Jag tänkte att jag skulle visa lite saker som jag har lärt vovarna. Jag visar ut! Ska du visa det ut? Ja, men då får du inte bli frustrerad om ni inte gör det. Jag sätter fast den som jag ska göra. Hit! Hit ner! Hit ner! Hit! Ja, duktig! Nam. Ja, det var det du ville visa. Okej. Okay. Kan du filma mig då när jag visar? Ja, det kan också. Mm. Sitt, träna. Kan du filma mig när jag gör Mandy då? Kan du det? Mm. Är du beredd? Mm. Hon kan gå fort. Duktig. Nu hittar hon lite snett, men det gör ingenting. Duktig. Oh.
Tjej! Visst är hon duktig? Ja. Så, nu ska vi gå till hästen. Klockan är 16:30 typ, men nu är det verkligen ruggigt. De har ändå varit ute länge, vilket känns bra. Men det är också sjukt segt väder alltså. Men vi ska faktiskt ta och åka till Liseberg då. Och det kommer ju bli väldigt mörkt. Jag tänker att jag filmar ändå lite när vi ändå är där. För jag vet att ni tycker det är väldigt kul när vi är på Liseberg. Och nu är det ju Halloween på Liseberg. Vilket innebär superläskigt! Oj, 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 nu kommer vi! Men visst var hundarna duktiga på sina tricks. Alltså de, vi har ju inte gått några, jag har gått småkurser med Mandy. Men hon har alltid varit extremt duktig på Chloe, vet du, hon är en sån stjärna. Nej, jag trodde hon tog in, nu går vi, Calypso, alltså han hatar det här. Men nu ska jag lägga hans täcke i tvätten för att tvätta det så att vi kan ta med det till SM ifall han ska gå ut och gå och sådär, så får han ta på sig typ ett regntäck om det regnar. Det kommer vara blött, blött, blött och blött. Alltså det är svårt att vara positiv. Vi får bara hoppas att det går bra för Hailey och att, ja, att det går bra helt enkelt. Första kvalet är som sagt på onsdag. Och andra kvalet är på torsdag. Vi får hoppas att de kommer till A-final. Det är väl ändå drömmen och målet liksom. Men allt kan hända. Precis som jag sa innan så är det så jäkla skört. Som förra året på inomhus-SM så gjorde Hailey liksom sin sämsta medelsårsstart någonsin med Calypso. Och vilket straffar sig då, vilket gjorde hon kom till B-final istället för A-final. Nu går vi, hopp, hopp. Men ja. Åh, till och med Bob och Pinglan vill komma in. Usch. Kom hästarna. Kom flyttisar. Åh, hopp in. In i boxen, nej. In i boxen, fel håll. Du ska också in, Bob. Åh, oh, oh gott. Tänk vad mysigt ska bli när hon ska ha honom nästa år. Tänk att han är din, Chloe! Alldeles lagom stor. Du kan stanna i gången så ska jag ta av hans täcke. Alla står och väntar på marschen. Nams, nams, nams. Jag står där och sväller. Det är så sjukt tråkigt att det blir så här mörkt så fort nu. Tack vare, eller på grund av, det är faktiskt inte tack vare. På grund av vintertiden. Jag såg också att Stockholmsområdet hade fått snö idag. Jag har inte ens vinterdäck i min bil liksom. Så det är inte så trevligt. Nu börjar det blåsa ganska mycket, men jag tror ändå att vi kommer klara oss från det värsta regnet. Vilket känns väldigt, väldigt skönt. Och jag tänker att jag tar med kameran så att jag filmar fram. Men det tänker det är roligt att se. Men jag ska passa på att dammsuga av lite fort innan det ska komma. Så är det ganska städat och trevligt där inne också. Det är liksom det man får göra nu när det är så tråkigt väder. Var det en Greger? Det är dyrt. Det var så här snyggfågel. Snyggfågel. Det finns faktiskt Greger-skor också. Greger. Ja, och jag visste inte vad det var, men tydligen så har Nova ett par Greger-skor. Åh, då vill jag ha Greger-skor. Mm, tror jag säkert. Alltså, Nova har vill jag ha. Mm. Ja, just det. Ett par Greger-skor. Ja. Och nej, jag har bara 29%. Den här skulle jag ju ladda. Nu är vi alltså på väg in till Liseberg. Och det lär nog vara lite... Ja. Det lär nog vara lite folk, men... Nu kör inte så bra på. Jag har där bara uppe, där var det ett monster i Parishjulet. I Parishjulet? Ja, och de knivhuggde en i huvudet. Nej, det har varit sett på Karusell. Filmen Karusell, som alltså utspelar till Liseberg. Så nu kommer Hailey inte åka. Så nu kommer Hailey aldrig vilja gå till Liseberg. Så sjukt läskigt, men också väldigt, väldigt. Nu kommer en ordningsvakt bli en mördare och mörda folk. Jaha, oj då. Så gick de och sitter inför den där. Inte vet är att det nu är en ny filminspelning. Som vi ska vara med i. Woho! Så
jäkla fina punkter här, va? Men vad tänkte vi åka Helix? Vi får se. Louise är så rädd. Här är det också på egen risk, ska tillägga, så att man får verkligen känna att man är mogen för att gå in här. Chloe, tyckte du var så läskigt inne vid alla clowner, så nu går vi till zombiedelen. Nej, va? Ja, men alltså, det är ju där de är lite, men de gör ingenting. Nej, jag går inte. Ja, men, nej. Håll mig handen då. Jag går inte. Jag kommer att ha en flegis nästa året. Det är ju bara bara om de är i den. Ja, jag tror bara de är det. Jag får väl bära det. Har du ont i ryggen? Jaha, men jag får ta dig på ryggen. Jag får pejla då. Du tar axlarna. Nej, ryggen. Inte axlarna. Det är alldeles för ryggen. Du får inte ont i ryggen. Så! Så långt jag var. Nu har de åkt Valkyria. Vad heter det? Ja, de är kvar. Hör ni inte oss eller? Ja, men det är, man hör ju ingenting. Nej, vi jobbar. Så, nu ska vi åka hem från Liseberg och det är ju så mörkt och lite halvstökigt, men alltså Liseberg är ju bra oavsett vilken tid på året man åker hit. Sommaren är fantastisk, Halloween är asfalt, jul skitmysigt. Så att, ja. Sade du balt? Balt. Asfalt. Men nu ska vi åka hem. Ska alla gå in och följa Copenhagen, Calypso, Sad, Kung Kalle. Och jag tänkte jag skulle fjäska med Jessica nu, stanna till i stallet så jag kan kvällsfodra. 5 minutes slipper jag gå ut med idag. Mamma, nu ska du dra min glass. Eller nej. Nej, men varför då? För jag är en utnatt. Gör du det? 100 spänn på att de kommer få det i vårt. Hatar de här jäkla klubborna. Men nu åker vi. Du missar ingenting på Liseberg, älskling. Men jag har köpt pepparkaka till dig. Fattar jag. 100 räcker. Chloe har tagit 25. Jag önskar jag kunde äta dem. Jättegoda. Vad blir det för smarrig mat? Kycklingris. I min egen jorda. Jag var helt på den ytan. Jag städade kylen då. Har du sett vad kylen är? Jag kände att det var klorin i kylen. Klorin? Ja. Rent. Den ser så jäkla tom och ledsen ut. Det tror jag inte. Rut, vad kände du för lukt? Kände du din insektsmatslukt? Alltså det här måste vi köra. Den här är slut. Vi måste ha mer spiraccia mayo. Det säljs inte längre tyvärr. Va? Jo. Rut, behöver vi egentligen gå till frisören. Men jag är rädd att det ska bli för kallt. Vet du vad, i Stockholm har de snö. Kolla vad fin hennes tass är. Ska du bo hos Anna och Jonis ända till på lördag? Och det är mysigt. Inte de i Stockholm. De kommer hem idag. Och min häst åka med, säger hon. Nej, till Borås med. Alltså, Chloe kom ut och gjorde världens coolaste dans för oss. Jag tänkte att ni skulle få kika på den. Ja. Sträck dig inte.
lite nu bara. Åh, oh, wow! Men du har inte stretchat fram så mycket. Ja, du kan göra både och. Okej. Wow. Oh wow. Wow. High five. Vad hoppar du då? Det var jättebra. Kan du plocka undan din tallrik? Jo, Chloe. Svar ja. Så, nu ska jag och Chloe gå och lägga oss. Kolla vad brun jag börjar bli. Att brun inte en sol. Som att det ska kunna hjälpa det här gråa vädret. Vilken bok ska vi läsa? Varför inte då? Det är jätteviktigt att läsa. Det kallas ju läslov. Visste du inte det? Det här lovet kallas läslov. Jag förstår bara inte hur de tänker. För att det här lovet är ju liksom SM-lov. Hur ska man hinna läsa på SM? Jag vet inte vad. Nej, vilken bok ska vi läsa då? Sova med spöken. Jag tror inte på här. Jag var... Du har väl lagt dig sånt där kort? Ja, men jag så här. Så vi ut. Mm. Ja, nu ska vi läsa. Hur är det dags att sova? Hur är den brun utan sol? Vi ses imorgon igen, imorgon åker vi till SM. Så snälla.